inte se min bräda nu då, eftersom det är ett litet hål i den, för jag surfade rätt stora vågor. Ja, och då hände sådana saker. Ska Solan med och surfa? Till en ny video från Fuerteventura. De andra är nere och surfar och vi håller på och lagar lite lunch. Tidig lunch. Det är verkligen en liten energidipp just nu. Vi har haft en superlugn och skön morgon och bara druckit kaffe i solen. Ja! Halsduken. Frukost länge. Vi står precis vid min väg här. Jag är fasen svinhandikappad. Det är svinjobbigt. Det gör inte jätteont, men jag kan liksom inte bära tunga saker. Typ kaffekoppen, svårt att bära. Jag ramlade så in i bängen förut. Kan typ inte använda. Alltså ser du? Det måste ju vara svullet eller? Jag gick på liksom en sten eller en klippa i vattnet och den var lite sådär mossklädd, sjögräsklädd. Så den var jättehal. Och så bara... Jag har så ont i min hand att jag kunde inte sätta upp min tofs och Robin har gjort min tofs. Var det något fel eller? På min hand? Jo, jag ska äta Så trött att jag tjatar om det. Pasta? Det blir pasta idag faktiskt. Hittills har vi inte lagat så mycket mat här inne för det är så litet och vi har liksom två stycken fullt utrustade kök i de andra bussarna. Men nu blir det back to basic. Det är kul. Det är kul. Sätter sig fast så vrider du den. Vi rullar den till lite lä. Det är skönt att ha så här portabelt kök. Exakt. Det är så jävla. Is it a people cooking here? I smell water. Det finns en stad 7 minuter bort med en skatepark. Mm. Jag tror den är gjord i betong. Det säger jag direkt. Du måste bli bättre. Jag måste bli bättre. Gjord i betong. Staden gjord i betong. Nej, skate. Ja. Ja, skatepark. Ja. Sorry. Nu ska vi röra oss vidare. Amalia är och slänger en bajspåse. Barnen är redo och klara där bak. Vi lämnar det här. För det blåser en massa. Så vi ska åka lite inåt landet. Sen ställer vi en skatepark. Eller hur? Va? Eller hur? Va? Kör vi. World Cup, World Cup,
World Cup. Let's play football. World Cup. Okej, de andra gick i förväg till den lilla skateparken. Vi ska se om jag hittar dem. Oj! Vad är det här? Folk överallt. Det där kan jag. Men jag kan inte göra det nu för vi är där för många. Är det för många folk? Det bara står och tittar lite drömmande och vill gå in och prova flera gånger så här. Bär in sin skateboard och sen så kommer det någon och kör mot henne och hon så här springer bort. Vi tänker att imorgon bitti när vi vaknar så kommer alla de här barnen vara i skolan och då passar vi på och åker skateboard. Alltså nu var planen från början att vi skulle köpa pizza. Ska vi se om vi får något ljus. Men allting tar så lång tid. Och vi insåg inte vad klockan är. Så att... Nej, vi kommer inte hinna köpa pizza idag. Får hitta på något annat. Vad fan ska vi äta då? Välkomna hem. Alltså det är för sent nu för det som vi tänkte. Jag vill ha petellomacka, jag är galen. Jag vill ha petellomacka. Är du galen nu då? Ja. Ja. God morgon. Vi står och gör lite frukost och ska nu gå in. Vi har typ gett upp att göra kaffe själva. Det blir krångligt, tar lång tid, det blir inte gott, så nu ska vi över till våra grannar och dricka kaffe. Du har smält kopp i år. Nej, men det är bra, tack. Jag har precis frukost. Gillar du hellre? Ja, jag tror det. Alltså era hår, hallå. Ja, vad coola ni är. Ja, det är helt galet. Sitter vi här med tråkigt rakt och helt sjukt oduschat. Köpa surfskate. Planen nu idag är att Martin och Robin ska ta vespan. Du kallar mig Mr. Martin. Mr. Martin and Sir Robin. Robin Lancelot. Are taking the vespan and driving to town by surfskate. Ja, kul. Roligt. Vi kan skita lite så länge, Edda. Jag måste duscha mitt hår idag. Det är dagens mission. Bra, du måste göra så. Hopp och gör. Vad söt hon är. Där är den här blöta. Skit. Vi sitter hittills. Oj, cool. Let's go skating. Han som hyr ut bussen, han har en vän i Frankrike som gör en bästa vän. Han sa best friend. Han har en best friend i Frankrike som gör champagne. Så han har liksom gjort ett eget, en egen champagne till den här bussen. Där är han. Där är han. Så den här får man, man får liksom en flaska när man hyr den här bussen. Thank you.
känsla av att du ska köpa en lite mindre. Så vi har att varva mellan. Hon som lärde mig lite, hon sa att jag borde ha en mindre. Men jag älskar ju min. Så då blir liksom, då kan vi varva lite. Det är så coolt. Eftersom det inte blev någon pizza igår så löser vi det nu. Förhoppningsvis. Något öppet. De väntar här och jag går och köper pizza. Jag fick med mig två boråsare på köpet. Jag är fan inte boråsare, Robert. Kinnarummare. Säg aldrig. Kinnarumma. Bara kinnarumma. Det är min keps. Se. Det är min keps. Ja. Ska vi starta ett band? Rock Pizzas Boys. Hej Millan, duktig jag som sitter här och redigerar. Älskar dig. Saknar dig antagligen, jag har säkert åkt nu. Fan tomt det kommer vara. Har lite ångest faktiskt redan. Ha det så roligt. Tack, tack. Bye bye. Bye bye. Nu ska vi boys åka och kolla på bredor. Bredor? Det finns så här sparkcyklar. Man kan hyra. Ja, just det. Uh-huh. Sånt borde de ha i Sverige och sånt. Ja. Sparkcykel. Det är kul. Är det bajas där inne också? Ja, 50%. Det är det som är nice. Varenda sån här butik är typ rabatterade priser på. Jag har hittat en bräda. Hej man. Please take my money. Okay. Är killen med brädan eller? Oj, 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 oj. Alltså, den är så jävla mig. Den är så fin. Eller hur? Godnatt! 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 Fattar du det där hade funkat? Ja, också. Och bara säga godnatt. Alltså, vi nattar ju en timme minst. Varje kväll. Mm. Upp! Nu ska vi sova. Nej. Okej. Godnatt, vi ska inte sova, vi. Det är morgon. Är det morgon nu? Mm. Ja. Okej, god morgon. Då säger vi god morgon. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. Oj, oj, oj. Trött, får jag en petella macka? Okej. Jag misslyckades med mitt enda mission idag. Att tvätta mitt hår. Får göra det imorgon. Imorgon ska jag tvätta mitt hår. Nu ska vi gå och lägga oss. Där kommer en gravid kvinna.
så gravid. Väldigt gravid. Och där kommer en gravid pappa. Gina George. Jag har tomat, ja. Kan du ta med tomat till Rebecka? Det är en ny dag. Martin och Rebecka behövde el till sin buss som började... Är det inte sjukt, Robin, att våran buss el tog slut hela tiden i Italien och nu är det deras? Vad gör vi för fel, allihopa? Martin och Rebecka behövde ladda upp deras el och då tog vi en ställplats. Det är en ställplats, det är en parkering. Och här finns det alltså rinnande vatten och duschar. Så jag tänkte att jag ska passa på att tvätta mitt hår här. Men när vi kom hit så sa de att sorry, the water is broken. The water is broken. It's out, sa de. The water is out. Out of water. We're out of water. Så vi får köra på min originalplan. Den här lilla behållaren. Vi har köpt en jättestor dunk med vatten som vi ska fylla i en liten duschbehållare. Och så ska jag duscha. Det är mitt mål. Duscha mitt hår. Nu händer det. Let's do this. Det är pump. Dusch. Camping. Typ så. Va? Lite risky. Mm. Jag kanske kan hänga den så här då. Oj. Ost i dina toast. Ja. Lite ja. Godare med smak typ. Nu ska jag bara kunna trycka här på alltså. Ja. Den är glädjord. Här kommer en nyduschad. Åh, oh, hur gick det? Det gick bra, det var lite dåligt tryck i den. Så det tog lång tid, men annars gick det bra. Det var härligt. Jag känner på ditt hår. Åh, har du duschat? Jag har duschat. Kaffe. Är det en? En efterduschkaffe. Okej, pass. Kolla. Då är det redan gott. Hej! Nu ska vi dela på oss. Så alltså ett tjejhäng och ett killhäng. Jag och Rebecka och Hedda går en sväng på stan. Medans Robin, Martin och Sixten styr upp en liten bio här. Det är planen. Jag har tappat ett av mina örhängen så jag måste hitta ett örhänge. Jag har faktiskt en fyra ben. Du har fyra ben. Hallå.
Boys night, boys night, boys night. Two hooks, one there and one there. And then they take a blind. Det blir bra. Good work, Martin. Jump back. Enjoy the view. Imorgon ska vi fara tillbaka till Sverige och det känns svindeppigt. Och lämna tillbaka den här bussen. Alltså vi har världens planer. Jag tror att vi kommer att göra ett sånt här tak. Pop-up tak på våran buss. Alltså det var så här, vi har typ pratat om att vi älskar det. Att vi tycker att det är så sjukt smidigt det här. Och så himla bra att ha liksom en övervåning. Att skicka upp barnen till när de har varit olydiga. Nej men så här. Bara att ha ett till rum. Och vi har bara pratat om hur himla smidigt det är hela den här veckan. Och nu bara, men vad fasen, hur svårt kan det vara? Eller hur? Ja, exakt. Hur svårt kan det vara? Också så här, vi grejer ju det mesta. Liksom terrassen så. Och sen här fram. Åt andra hållet, eller hur? Mm. Och vi är typ sugna på att måla eller lacka vår buss orange. Det känns som att orange passar oss. Sjukt bra, eller? Ja. Nu är det dags, kom nu. God natt, Jenny. Oj, vad fin. Snyggt. Hedda, kan du klättra upp där uppe själv? Nej. Vill du kolla? Ja. Va? Du kan! Det där är vad jag kallar en manöver. Men skulle jag inte visa en sak som skulle jag inte visa en sak? Sixten! Ja men vad bra det går. Säg att det inte bara är mina barn som är så här. Nu sover barnen och vi tänker att vi grovpackar lite så att det är klart. Så att vi får möjlighet att ta en lång kaffe imorgon bitti med våra vänner innan vi drar. Rebecca står och lagar mat in hos dem nu. Robin skruvar bort lite truckar. Jag ska hämta... Martin häller upp glas vin. Han häller upp glas vin i jacken. Okej. Hon står och lagar mat till en. Hello. Maten är klar. Oj, det luktar helt ljuvligt. Nice. Jäklar, vad är det här? Supsippen, va? Men helt min smak. Jäklar, Rebecca. Oj, oj, oj. Godnatt, Jenny. Godnatt, så god. Vi har haft en supermysig sista kväll tillsammans med Martin och Rebecca och Lisa och Chris. Vi har ätit, pratat, myst. Ja, det känns så tråkigt att åka härifrån. Men det gör ju bara att vi är taggade på att komma tillbaks. Typ. Så nu ska vi gå och lägga oss. Tack för att ni har kollat på den här videon. Tack så mycket. Det värmer. Godnatt. Puss och kram, godnatt. Hejdå. När Rebeckas barn har växtit som är lika stora som Sixten, kommer vi vara lika stora som er då? Nej, när Rebeckas barn är lika gammal som dig, herr Robin, då är du 10 år. Nu är du 5 år. Och sen... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, då kommer du vara 10 år.
så här många år. Ja, så många år kommer det. Var kommer sexen vara? Han kommer vara 14. 14? 14. Jag kommer han också vara 14? När man är 14, då är man tonåring. Men kommer han vara barn? Ja, han kommer vara barn. Är jag också barn då? Ja.